Idag så ska vi prata om man ska fota i RAW-format eller i JPEG. RAW är ett format som man kan välja i kameran. Och en RAW-bild innehåller så mycket information som man kan få från sin sensor i kameran. En JPEG-bild är en komprimerad, alltså en förminskad version av detta som kameran kan skapa eller som du kan välja att skapa i datorn sen. Så när man fotograferar med RAW får man alltså med mycket mer information. Men en RAW-bild kan man inte bara använda hur som helst utan det kräver en sorts redigeringsprogram, till exempel Photoshop eller Lightroom. Du kan inte bara ta en RAW-bild och beställa en utskrift med den eller ladda upp en bild på Instagram eller så, utan det kräver att du redigerar och sparar ner i ett format som går att använda. JPEG eller PNG eller TIFF eller andra kan du ladda upp på olika sociala medier, beställa bilder av eller använda i en presentation eller vad du nu vill göra med din bild. Och om vi tittar på de bilderna som vi fotograferade när jag var ute bland löven, då är ju det här RAW-bilden av den här bilden helt oredigerad. Så man kan se att den har lite tråkiga färger. Så om vi tittar på bilderna från när jag var ute och fotograferade, då kan vi först se att det här är RAW-bilden oredigerad som jag har öppnat upp nu i Photoshop. Och som ni ser så är den ganska grå och dassig, den har inte så mycket färg. Men det ljusa här samtidigt innehåller ganska mycket information. Och det svarta har också ganska mycket information här. Om vi tittar på JPEG-bilden som kameran har gjort så ser man att det här är mycket mer svart. Och man ser det att kameran har ju lagt på lite kontrast, det har lagt på lite ljusstyrka och det har lagt på lite mer färger, alltså färgmättnad. Men om vi då istället går över till den bilden som jag själv har redigerat från min RAW-bild så ser det ut så här. Så som ni ser så har den oredigerade RAW-bilden absolut tråkigast färger. Men det är också för att man ska kunna redigera fram sina egna färger och kontrast och ljusstyrka och få full kontroll över bilden. För om man opererar upp den här RAW-bilden i Camera Raw som är det redigeringsprogram som Photoshop har för RAW-bilder, då är det väldigt lätt att snabbt redigera fram den här lilla redigeringen jag gjorde förut. Så jag ökade exposure och höjde skuggorna lite. Lägger på lite färgmättnad. Gör bilden lite ljusare. Sen tycker jag det är fint att dra ner det gröna lite grann för jag älskar kanske inte grönt just i mina bilder. Och sen så vill jag göra mig själv lite varmare och ljusare i ansiktet. Så där. Sen så vill jag också öka det röda lite grann. För jag tycker mina läppar såg lite kalla ut. Nu kanske jag gjort det lite för varmt. Så där. Som ni ser så går det väldigt snabbt och lätt att få fram en annan känsla i en bilden än JPEG-bilden. Hur den var. Och här har vi ju JPEG-bilden. Och sen visst, man kan ju absolut gå in och redigera den också. Men eftersom kameran redan har förminskat den och lagt på sin egen kontrast och exponering och allt så blir det oftast lite klurigare. Och om man ändå ska redigera en bild då kan man ju lika gärna fota i Camera Raw och få in all information som man annars går miste om. När passar det att fotografera i RAW då? Här är en RAW-bild från en av mina fotograferingar. Och som ni ser så är ju paret på bilden väldigt mörkt för att jag vill ha så mycket information med himlen och vattnet som möjligt. Hade jag fotat det här i JPEG hade det varit mycket svårare att redigera. Men nu kan jag med några ganska enkla knapptryck bevara väldigt mycket fina färger och information här i vattnet. Samtidigt som jag ganska lätt kan välja att ljusa upp dem. Sen nu när jag redigerar så använder jag ju både RAW och fot. Så på min bild som jag har gjort sen så har jag ljusat upp paret ännu mer. Men ser ni vilken stor fördel det kan vara att ha full kontroll över bilden ibland? För det här blir en väldigt stor skillnad. Så just när man fotograferar till exempel i motljus kan det vara väldigt bra att ha RAW. För det kräver ofta en hel del trixande med bilden för att få perfekt ljus. På alla mina kundbilder så använder jag RAW. Men jag använder faktiskt JPEG-format på mina semesterbilder. För de brukar jag inte göra så mycket med. Utan de brukar jag faktiskt mer använda
bara för skojs skull själv. Och det enda jag gör med dem är kanske lägger på lite kontrast eller förstärker färgerna lite grann, så får de vara som de är sen. Om man inte kan så mycket om redigering än och vill lära sig att redigera, då är ju RAW också jättebra, för då måste man ju lära sig att redigera och förstärka det fina i bilderna för att få kunna spara ner bilden. Men jag tycker också om man är väldigt ny på foto så måste man verkligen inte, utan man kan fotografera i enbart JPEG om man vill det. Det är ju helt upp till var och en, och jag tycker jag ser många nyare fotografer som kan känna lite press på att man måste fota i RAW för att alla ser att det är bättre. Och jag hoppas att du med den här videon har kunnat få lite hjälp att avgöra när det är bättre att fota i RAW och när det faktiskt passar att fota i JPEG. Det var allt för den här gången. Ha det bra så länge, så hörs vi snart igen i en ny video.